välkomna till ännu ett avsnitt av Magnus recenserar. Idag har jag en svensk 70-talsfilm på tapeten, vad ska jag säga, som heter Dante akta er Brian, som är väl, jag vet inte, lite bortglömd väl, som är gjord efter några gamla ungdomsromaner som heter Dante, heter böckerna, kommer hela uppsjö. En heter Dante Hayer. De sa i trailern den första filmen, jag vet inte om det ska vara flera. Jag vet inte om det blir. Jag gillar den. Köpte den på ginsa.se. Och så är den blå där. Jag för mig den första utkastet på omslaget var blått, men det blev rött istället. Väldigt 70-tals omslaget. Det är jävligt snyggt gjort. Jag gillar typsnitten där, de stora klumpiga bokstäverna. Den ser ut som gamla gnuggbokstäver. Ja. Den handlar om Dante, som spelas av Jan Olsson, som var, ja, allas Emil Lönneberg, den sista filmen han gjorde. Och Ulf Hasseltorp, som spelar hans kompis Tvärsan, som var Hampus i Den vita stenen. Och då har ni alla vars favoritgålning, gamle diskuskastaren Ricky Bruff. Han spelar typ, det är Hajen, som spelar av Carl Tornovis, det är Skurken. Hans livvakt, alltså, han är med i en scen, pratar skånska. Ja, det handlar om att Dantes mamma och pappa som spelas av Meg Westgren och vad heter han? Börje Åstedt. Ska på semester till Spanien, tror jag, Barcelona. Så då är ju killarna själva hemma ju. Ja, hans föräldrar hemma ju. Nu sa jag fel. Jag menar, hans föräldrar spelas av Kristina Skolin och Börje Åstedt. De söker till Spanien, till Barcelona på semester, och då ska de klara sig själva, men hans föräldrar är hemma ju. Tvärsans föräldrar spelas av Meg Westergren och Lars Blind. Och ja, de har inte så mycket att hitta på, hänger där på hans rum. Ja, Tvärsans rum, man ser inte om AIK och rally och andra typer som killar på 70-talet tyckte om väl, ja. Och lyssnar på funky musik då. Musiken i filmen spelas av Björn Jason Lindy, som gammal, ja, filmmusikskapare som var populär på 70-talet. Och ja, och filmen börjar i förtexterna, så går runt där, så hör vi, sjunger ju titelslåten, sjungs av Lasse Berghagen ju, han från Allsång Skansen ju. Han är även med i en scen och är deras kampsportsinstruktör, lite lustigt kanske, men det funkar väl. Man har väl övat lite inspelningen ju. Ja. Och ja, och sen så sitter de uttråkade. Ja, vi är hungriga, säger Tvärsan. Han är mottråkad, han ska äta. Så han går ut på stan och sätter kornbröd. Verkar vara deras favoritmat och hamburgare, ja. Går och traskar runt där i ett snöslask i Stockholm. Vad kan det vara, vintern 1978, då den filmen inspelar ju. Och sen bara blandar han med Dante. Han bara försvinner, han dras in i en port. Tänkte vara igen, och då tänkte han att måste gå, och så hittar de även en fin diamantring, och det är då han blir av med Dante ju. Och sen ska jag anmäla Dante försvunnen till polisstationen. Polisspektör spelas av gamle John Harrison, som var med i mycket film och dubba film och annat, ja. Och han tycker de är skitjobbiga och ska anmäla polis. Sist dyker han upp då och säger att jag, det var en skurk som drog in mig, han luktar fisk. Jag tror det var Haja luktar, ska han vara på samma, därför han heter Hajen. Ja, de blir ju, Peter Harrison, poliskommissarien, blir förbannad, för de slänger ut dem på polisstationen ju, ja. Och även hans Tvärsans föräldrar dyker upp ju, ja, alltså Mig Vestigan, Lars Lind ju. Lars Lind jobbar på tidningen Aftonposten, finns inte på riktigt, jo, där Norge finns det ju. Men det är ju, ja, det är såklart Aftonbladet Expressen ska föreställa väl. Han jobbar som reporter där och håller på med alla de här jävla fallen. Han tycker de är skitjobbiga, de håller på och krånglar. Ja, och de letar på den här juvelligan nu. Och de springer runt där i Stockholm och kollar och håller på. Och springer in ena människan än andra. Ja. Och det är det filmen handlar kort och drag om. Att de hamnar inne på en skum juvelaffär och där ryggen rymmar. Sen kommer in gömmer sig på en zooaffär där de tar en orm och en liten krokodil som har som vapen, hotar skurkarna med vapnen, och
Jag åker inte. Ja, och så var gång så jag har gjort någonting, de ska undersöka sig och kom fast ju, för att de tappar all sitt visitkort som åker till polisen. Jag ser för då, så blir han trött på dem och deras föräldrar kommer dit och tycker de är jättejobbiga. Jag har tid med det här, jag håller på med de här juvelreportagen som hans pappa gör. Och ja, vi springer runt, jag är inte så bra på Stockholm, men de springer runt i centrala Stockholm, men man känner till lite grann. De är på Östermalm och så, jag är så dålig på Stockholm, så jag har länge sedan var där, men de springer runt i centrala Stockholm och letar på skurkarna och det är så kallt och tråkigt ut där med snö och sånt. Och ja, och vad är det mer? Ja, jag gillar filmen, väldigt lätt handling, enkel handling, men det var ju kul att se så att Emil Lönneberg, hans sista roll. De pratar som gammal Stockholmsdialekt, de hade 70-tals, det är lite roligt. Och lite mysig film, jag tyckte den var rolig själv filmen. Ja, det är Studio Sentiment som släppte den. Ni bara går in på deras hemsida studiosentiment.se och läser mer om den där. Ja, den finns på alla sådana köp och sådana, vad heter det, postorderföretag. Dinsa, Discshop, Cdon, Kvarnvig och så vidare. Den var billigast på Ginsa, kostade 79 kronor som vi sedan därifrån. Det tog några dagar för hem den. Ja, jag tyckte den var rolig. Snyggt omslag. Så här är det rött. Här har ni Emil Lönneberg med sin krokodil och eller kajmon och och där är lite bilder från gamla böckerna. Och den fanns ju på VHS på 80-talet. Den släpptes när man lade transfer, tror jag. Jo, det gjorde den då, Rudek. VHS-lådorna. Sen har de inte funnits mer. Jag tror inte den kom på köp VHS och sånt. Ja, den verkar mer eller mindre bortlömd. Ja, det är kul i alla fall att de släppte den. Jag vet när den kom, 2 år och sånt. Så jag har länge tänkt köpa den. Jag tänkte, jag slår till köpa nu. Jag tänkte snacka länge om den. DSC står där. Det är deras agentklubb. Dantes Secret Club. De pratar så mycket om skitstjärnan, ja. Och där reklam på Armstrongsens skalle finns det 2 stycken på studiet, så 91an med Staffan Götestam från Brann Lejonfarm. Japp, där är den. Dante, Akta av Hajen, 1978. Studio Sentiment, det är det. Jag gillar den. Enkel handling, men jag tycker det var roligt, trevligt, en liten film. Ja, ha det gott, hej hej! Och förutom filmen så är det bonusmaterial som består av bildgalleri och gamla videotrailern. Ja. Japp, det var den där.